men god morgon och varmt välkommen hit till Göteborgs skärgård. Det blir inte mycket bättre än så här, Tobbe. Nej, det här är otroligt vackert. Det här är svensk sommar när det är som bäst, skulle jag säga. Och kommer bli en toppenmorgon, inte bara för vädret utan även innehållsmässigt. Jens Doll kommer hit senare för att tipsa om svensk whisky. Det är ju grillskola som mejlade en fråga till Tommy på nyhetsmorgon@tv4.se. Vi ska grilla fisk och lära oss lite om det här, vilken fisk man ska välja när och var. Just hur. Det, absolut. Och det är ju någonting som är väldigt mycket på tapeten. Lika mycket som vi har pratat om ekologiskt jordbruk och så vidare, så ska man ju börja prata om ett hållbart fiske egentligen. Och då är det så här, det enklaste sättet man kan göra det är egentligen gå in på Världsnaturfondens hemsida och kolla då vilka fiskar som är okej att äta. För då rödlistar och vitlistar de, va? Precis, det finns tre olika kategorier. Grön, gul och röd. Det gröna, det är okej att äta, kan man äta hur mycket som helst av. Den gula, den bör man se upp med lite grann. Man ska titta efter hur den är fiskad och var den är fiskad och så vidare. Så det kan finnas olika områden där man inte ska äta den ifrån då. Och sen finns det då rödlistade fiskar som man ska undvika. Det som är trixet, även för oss som är kockar och jobbar inom branschen, man köper fisk hela dagarna, det är att det här varierar hela tiden efter säsong. Så man kan inte bara vara så här helt säker på att om jag åt det här den gången så är det bra att äta nästa gång. Så det händer så otroligt mycket. Så Världsnaturfondens hemsida är bra, men sen så finns det även när man väl står där i affär så kan man kolla efter olika märkningar för att guidas rätt. Absolut, då finns det något som heter MSC som är då ett hållbart fiske och sen kravmärkning egentligen. Och de är ju två enkla märkningar att titta efter. Då vet man att den här fisken det är bra miljöval och ett hållbart tänk. Och är du, hur bra är du själv på det här? Handen på hjärtat? Nej, men så är det. Jag måste också gå in och kolla på listan. Nu är det så att jag försöker jobba nästan dagligen med de fiskar som finns runt omkring där man är och så vidare. Och från insjöar och sådär. Så att ja, det brukar funka hyfsat. Men när man ska gå in på havsvatten, då händer det otroligt mycket. Vi har ju plockat med oss fyra fiskar som är okej att äta just nu. Ska vi gå igenom en för en? Ja, just det. Vi har ju två stycken här på brädan. En som är redan i ryggform som man kallar det. Då undrar, vad då rygg på fisken? Men det är liksom när man har tagit ut en filé och det här är sej. Och då så skär man bort och så tar man bara den här tjockaste, fina biten. Det kallar man för en rygg. Den har vi här och den kommer vi grilla lite senare. Kommer jag klappa in med lite härliga kryddor och linda in i fläsk bara för att få den att hålla ihop. Sen har vi kummel. Och det tillhör också de man säger torskfamiljen. Kolla, här är tänderna kvar också, det tycker jag är häftigt. Har vi en hel. Och här är då sådana fiskar som kanske inte har så fint rykte. Vet, när man gick i skolan så fick jag i alla fall kummel och sej. Och då rynker man lite grann på näsan. Men de är otroligt goda. Framförallt som ett bra substitut mot torsken. Och vi som, de som bor på östra sidan av Sverige, Östersjötorsk och så vidare, är ju väldigt så här hotat. Liksom. Och hur tycker du att man tillagar den här då? Vad passar den sig till? Ja, men det här är ju, det finns ju några klassiker som är otroligt goda med de här. Det är ju bara koka dem och sen bara brynt smör, äggräker, pepparrot. Det är liksom en klassisk garnityr som håller alla lägen till fest och till vardags. Mm. Och sen så har vi rödspättan. Mm. Den vackraste av dem alla tycker jag. Ja, med de röda små prickarna. Ja. Och det här är en sån fisk man ska hålla koll på. För den här är ju på den gula listan. Så här måste man veta var den är fiskad och lite sådär bara för man ska äta den. Mm. Men absolut godaste med det här det är ju bara flå den och sen vända den i mjöl. Och så bara steker man den med, härligt med smör. Även där lite brynt smör till och kanske då lite kapris och rödbete som man har tärnat ner. Och så slår man bara där över lite kokpotatis till. Jag menar i de här lägena och sen stek den med benen också så man får den så här saftig och god. Mm. Och det är ju också väldigt mycket sommar. Absolut, verkligen. Och sen den fisken som jag är van att äta med tomatsås, ja. Makrillen. Ja, makrill. Här har vi då jättefin makrill. Och man ser den är superfärsk. Och makrillen är verkligen i säsong nu på sommaren. Det är ju nu man ska fiska den och äta den. Man kan tänka på att den blir snabbt liksom inte så fräsch. Så att man ska försöka få den så nyfiskad som möjligt och sen äta den direkt egentligen. Och den är ju god att både röka, grilla framförallt eftersom det är en fet fisk och den tar ju åt sig mycket av de här smakerna och det ska vi faktiskt göra lite senare också. Precis, och när vi kommer tillbaka om en timme så är det fokus på sejryggen och nu har du gjort en liten kryddblandning som inte är helt vanligt att göra när man grillar fisk, va? Nej, men jag tycker det är kul att smaksätta just fisken och när man lägger den på grillen så liksom får den lite mer karaktär. Här har jag valt då lite fänkålsfrön, lite dillfrön och sen är det då sån här chiliflagor som man kan köpa som är lite skön hetta och sen är det då korianderfrön som är en fantastisk god och som funkar i de flesta rubs som är lite härlig fräschör. Det är något helt annat än den färska koriander som man hackar på. Så om det är någon som tänker, ja, men jag gillar inte det här, men just korianderfrön ger en så här citruston som är väldigt, väldigt god. Det är ju relativt ovanligt i Sverige att grilla fisk. Vi är ju ett köttälskande land, konstigt, och fisk är ju fantastiskt. Är det något speciellt man ska tänka på när man grillar fisk?
Ja, men det som är då det är att fisken den blir klar betydligt snabbare än köttet. Och framförallt så ska man inte grilla den för länge. Så det, relativt hög värme är ganska bra att ha. Och sen att man tänker igenom hur man ska tillaga den. Idag ska vi linda in den i fläsk. Då har vi tagit bort skinnet. Men skulle jag inte gjort det så hade jag heller fjällat den och behållit skinnet på. För då skyddar det lite grann och det lossar lite lättare från grillen och så vidare. Mm. Så att behåll skinnet på. Och sen framförallt välj fiskar som är lite tjockare så man kan grilla dem. Så de får vi kommer såklart få se hur det går till sen när Mitt Kök Sverige-resan kommer tillbaka. Men kom ihåg nu, Världsnaturfondens hemsida i toppen och när du går där i affären så ska du kolla efter Kravmärkt eller MSC-märkt för att veta att fisken är okej att äta. Vi ses om en timme igen ungefär. Tack för nu. Välkomna tillbaka till Tjörn. Vi har hoppat ner i vattnet igen. Du är väl ingen badkruka? Nej, inte alls. Nej, precis, bra. Vi hoppas att krabborna låter våra fötter vara. Du, vi ska göra fläskinlindad sej. Ja. Har du bestämt? Ja, men lite tips om hur man kan hålla ihop fisken när man ska lägga den på grillen. För ofta så brukar den fastna i gallret eller någonting annat. Och det här är ett bra sätt. Ofta lindar vi in grejer i bacon, alltså rökt sidfläsk. Men då får man ju den smaken. Och här är ju då en mer neutral smak. Så jag har bara rimmat sidfläsk. Det vanliga man kan hitta i affären. Om det är lite för tjockt skiva så banka ut det så här tunt. Och så gör man som en platta som jag har gjort här. Så vi klappat in fisken med våra kryddor innan. Och då kommer ju inte fläsket liksom döda det där eller blanda sig så mycket. Utan sen så behöver man bara ta upp dem så här. Lite fiffigt. Titta, du känner att det är en krabba på min tår. Så kan man bara linda in dem ordentligt. Och här behöver man inte ha, eftersom vi får då 1,5 varv här. Så behöver vi inte ha någon tandpetare. Utan det funkar jättebra att göra. Kyckling och fläsk har man ju ofta, men hur funkar fisk med fläsk? Ja, det funkar jättebra. Just så här torskfiska med lite stekt bacon är ju fantastiskt gott. För man pratade om innan där, liksom, att bara toppa med. Och sen brukar man ju också, norrmännen har ju sin lutfisk, har ju de fläsk också. Så det funkar jättebra. Mm. Sen upp på grillen bara. Så där. Och sen får den där ligga en stund. Och nu har vi pratat om det här med lock. Precis. Och här vill vi kunna få in den smaken där, så att fläsket börjar bli så här stekt. Och så använder vi den här som en ugn. Liksom. Så att på med locket. Och så ska vi grilla den där tills att den har ungefär en 35-37 grader i mitten. Då är den liksom fortfarande lite så här precis på gränsen till att den är klar. Och så låter den bara ligga några minuter så kommer temperaturen stiga eftersom det är så otroligt varmt här inne i grillen. Mm. Till den är 42 så är det perfekt att servera. Bra. Vi har ju bett tittare mejla in grillfrågor. Och Magnus Jensen har en väldigt viktig fråga tycker jag. Hur får man fisken, eller så att den inte fastnar på gallret? Och den är ju så skör och då går den ju sönder. Det vill man ju inte. Absolut. Hur ska man göra för att den inte ska fastna? Ett bra sätt var ju som jag sa tidigare. Vi tog bort skinnet idag. Behåll skinnet på och lägg skinnsidan först ner mot grillgallret. Så håller den ihop där och skinnet håller ihop själva fiskbiten. Just torskfiskar och så vidare är ju extremt känsliga. Det man kan göra då är att man saltar lite grann innan. Då drar ju fisken ihop sig lite så blir den inte riktigt lika känslig. Alltså man rimmar den. Mm. Och det kan man göra då några timmar innan och torrrimmar den. Eller så lägger man den i en lag. Och så undrar Martina Klasen, finns det några fisksorter som är bättre att grilla än andra? Jag tycker just så här, kotlettfiskar som maruk då, som ofta brukar vara rödlistad tyvärr. Men den är en fantastisk fisk att grilla. Havskatten, en annan och så vidare. Allting som är lite så här, ganska köttigt. Hälleflundra, lax givetvis, röding som vi har, makrill som vi ska göra senare. Så vidare. Feta fiskar och sen lite köttigare fiskar, kotlettfiskar. Och gärna med ben kvar också för då kan man grilla dem lite hårdare. Och benet behåller ändå saftigheten. Bra, tack. Fortsätt med en fråga till nyhetsmorgon@svfyra.se. Vi ska göra en bönsallad till det här också. Ja, jag tänkte göra någonting så superenkelt och som är fantastiskt gott. Det är att jag har lite vanlig dijonsenap bara här. Sen pressar vi citronsaft. Ska göra en vinägrett egentligen kan man säga. Kommer några kärnor med. De får åka ner i sjön. Mm. Blir fiskarna glada. Sen kallpressad rapsolja så vi får lite nötig smak. Väldigt svensk och det kan man vara lite försiktig med eftersom det blir en väldigt distinkt smak. Och gillar man det inte så kan det vara lite obehagligt. Och mittkok.se adressen för dig som vill ha det här receptet. Ja, och sen faktiskt konstigt nog, lite grädde. Yes! Mm. Det blir alltid gott när man är i grädde. Ja, men man brukar inte förknippa det kanske med en dressing eller en salladsdressing. Men nu när vi ska göra på det här fallet så får man in också en... Fettet i grädden är ju så här smakbärande på ett härligt sätt. Samtidigt som man får en lite så här härligare, krämigare textur. Du ser här. Mm. Det är liksom en blandning. Och det är otroligt gott. Just det så här senapsdressingar. Och vända upp med. Eller? Ja, det kan du få göra. Ja. Nu är det inget salt här i överhuvudtaget. Utan det får vi ha på bönorna. Sen har jag då haricots, vanliga gröna bönor. Som är kokta i saltat vatten. Råa sugarsnaps eller sockerärtor. Så man får lite crunch. Och sen faktiskt bara helt vanliga konservbönor. Som vi har färdiga. Så här på sommaren får man ibland ta lite genvägar. Ja, så att det går snabbt till det är klart. Och sen så bara drar man på den här.
Och då är ju hela grejen med den här dressingen att som du kände så var det ganska bra bett i den. Mm. Och det är det som är hela poängen. För är det inte det, då blir den ganska menlös. Utan man vill ha det här rejäla senapskaraktären. Ska den blandas runt eller ska den ligga så här? Upp så där. Bra. Ska vi se hur det går här inne. Ser ut att ryka för fullt. Ser ju härligt ut. Fisken, och det här tar ju säkert en 10 minuter i alla fall innan vi är helt färdiga. Då får vi smaka den när vi kommer tillbaka. Ja. Varför tror du vi svenskar, när grillen kommer fram så lägger vi ofta på köttet. Varför älskar vi inte fisk istället? Men jag tror vi älskar fisk, men jag tror att det finns en rädsla i att det är svårt att grilla fisk och att den fastnar och hela den här grejen. Så därför aktar man sig gärna för det. Och det är så, man måste ha lite mer känsla när man lagar fisk också, rent generellt. För den blir klar mycket snabbare. Och sen är det så att eftersom vi lagar så mycket kött så blir vi duktigare på det. Och då blir det att fisken hamnar i glömska. Och där vi grillar är ju då lax och de här vanliga fiskarna som då är feta. Och därigenom så känns det inte som att man har, kanske man misslyckas inte lika lätt. Och som vi sa förra gången, gå in och kolla på Världsnaturfondens hemsida. Där ser du vilka fiskar som man bör äta just nu, vilka man ska låta bli. Mm. När vi kommer tillbaka härifrån om en timme ungefär, då är det dags för makrillen att göra entré. Vad blir det med den? Den ska vi faktiskt röka. Röka? Mm. Det är i mitt kök Sverigeresan om en timme ungefär. Och så smakar den här såklart. Ja, vi har fått sällskap av Jens här nere i det 18-gradigt varma vattnet. Trivs du? Tack, utmärkt att stå med fötterna i sanden. Ja, visst är det härligt. Vi ska prata mer om Sverige som whiskyland alldeles strax. Men först så ska vi röka den här makrillen då, som vi väntat på hela morgonen. Mm, eftersom vi har whisky som tema här i sista så blir det rökt makrill. Och då har vi det här med skinnet som jag sa. Skinnet är kvar. Lägg för att den ska fasta på precis, grillen. Lägg det mot gallret. Om man skulle grilla de här så skulle givetvis gallret vara på så det är varmt. Så det kommer i kontakt med värmen direkt. Sen har vi lite hickory-spån här faktiskt, alltså valnötsträ som vi har blötlagt ordentligt. Lägger på dem här direkt, bara sådär, så kommer de här börja ryka alldeles strax. Och varför har du på de där spånen? För att jag vill få fram en rökeffekt här. Vi ska ju göra en rök av våran grill här. Så på med dem, se till att det kommer igång en rökeffekt. Och så lägger vi på locket. Och så får de ligga här i kanske 3-4 minuter. Och de här flisen har ju stått och dragit sig några timmar, eller hur? Precis, så du ser här, nu börjar de ryka. Blötlägger man dem inte så börjar de brinna på en gång och då blir det problem. Bra. Rök är ju någonting som man förknippar också med whisky. Och Sverige har ju sedan 10 år tillbaka börjat lite småskaligt producera whisky. Men nu kan du ta fart på riktigt. Absolut. Det är ju så här att en whisky kan inte bli whisky förrän den har lagrats i 3 år. Och det är en av kryddan och kanske den viktigaste kryddan. Och innan det blir då en whisky så är det någonting som ser ut så här, som är som en vit sprit. Det är inte vodka utan det är vad man brukar kalla för white dog, eller på svenska vit hund. Mm, en vit hund. Ja. Och röken är en del av kryddan, faten är en del av kryddan och på så sätt kan man få fram olika sorter. Och hur kommer det sig nu att vi är på väg att bli ett whiskyland? Nej, men det finns ingenting som säger att liksom Sverige inte skulle kunna göra bra whisky. De flesta tänker ju på Skottland som ett whiskyland. Men vi har också bra vatten, goda förutsättningar. Och faktum är att det börjar ploppa upp whiskydestillerier i fler ställen runt om i världen. Bland annat har Japan visat sig väldigt duktiga. Men eftersom whisky tar tid att göra. Först måste man destillera, sen måste man vänta och sitta och rulla tummarna i 3 år. Så måste man börja någonstans och sen så komma till där vi är. Och just där är vi nu. Just i Sverige finns det nu 3 whiskydestillerier ute i Gävle, Mackmyra, vi har på Öland och vi har nere på Ven också. Men snart så kommer det komma whisky från både här och där. Härnösand, från Gotland, från Smögen och också. Och här, just det. Ja, bara en bit upp här längs kusten. Men förutom att vi har bra vatten då, vad är det som säger att vi kan bli ett bra whiskyland? Nej, men det handlar ju om råvarorna och hur man tar tillvara på det och sånt där. Och vi har ju en gammal historia om sprit och kunniga om sprit. Vi har alltid bränt och druckit sprit och det där borde vi ju lyfta fram med mera. Och vi är ju duktiga på sprit. Så att ge oss tid så kommer Sverige bli ett fantastiskt whiskyland, vilket jag tycker vi redan är. Och sen är det roligt att det finns de här olika smakerna. Mindre rökiga, rökiga. Och en stor del av whiskysmaken kommer från vilket fat man lagrar det på. Mm. Och då kan man lagra det till exempel på sherryfat, alltså där det har legat sherry tidigare, eller portvinsfat. Men man kan också göra liksom lite annorlunda saker. Det här är en whisky som har legat på fat som man har haft kaffe i tidigare och får lite kaffetoner i sig. Ja, så det finns olika smaker för olika tillfällen. Vilken är din favorit när man pratar smak? Alltså, vi har ju i vår mobila restaurang en whiskydrink som vår bartender gör. Och då gör han den på en icke-rökig whisky. Men så har han en sprayflaska och sprayar rökig whisky på toppen. Det är en superkombination. För när du dricker så här så får du den rökigheten i näsan samtidigt som du får den icke-rökiga smaken i munnen. Och är du här i Göteborg så kan du testa
testa det här i restaurangen. Vart är det någonstans? Absolut, vi ligger mitt emot Stora Teatern i Bältesespännarparken. Så är det. Spännande, spännande. Vi ser att det ryker. Hur går det? Ja, men här ryker det ordentligt, ni ser. Jag har fått rejäl fart här. Och makrillen är precis som alla annan fisk. Så är det faktiskt att vi har redan fångat den och haft ihjäl den en gång tidigare. Så vi behöver inte ha ihjäl den en gång till på grillen. Så låt den inte ligga för länge. Det är ett sånt klassiskt fel man gör. Du har inte vänt på den någonting? Nej, utan den får ligga bara med skinnet där. Oj, så får den gärna ligga en liten stund bara så att den är... Hur vet du att den är klar nu? Du kollar ju bara på ja, den. Man kan, ja, precis. Då kan man liksom, ska visa här. Kan man liksom se så här. Den ser jättesaftig ut. Ja, makrill är en fet fisk. Den lämpar sig otroligt bra till att just göra på de här sätten när man använder rökspån. Som lax och röding och många andra sådana. Får vi smaka? Ja, man får vara lite försiktig. Jag har inte benat ur den hela vägen. Så vi börjar här borta vid stjärtänden så är den mer färdig. Då får Jens första tuggan. Mm. Och är det någonting som är sommar så är det helt nyrökt fisk. Du vet, på en parkeringsplats någonstans där man inte har varit tidigare. Och så sitter man och äter med kanske knäckebröd eller någonting annat. Och våga grilla fisk. Mm. Lämna köttet för en kväll eller två och testa. Mm. Vad bra. Väldigt. Salt och gott. Mm. Det här med en whisky eller? Skulle man absolut kunna tänka sig. Ja. Ihop med kanske en öl också. Mm. Vilken smak, va? Verkligen, nu vill man bara äta. Imorgon så kommer vi stanna kvar här vid Göteborgs skärgård, för det är fantastiskt. Vad kommer du göra då? Imorgon, då blir det musslor. Nu ska vi prata om musslor som reningsverk. Just det, och då ska vi faktiskt åka ut och plocka egna blåmusslor. Det är faktiskt inte så svårt som man kan tro. Allt man behöver är faktiskt en kratta och vatten som, ja... Drar på sig helt enkelt. Tack Jens, tack för Whisky-skolan. Tack så mycket. Vi ses imorgon helt enkelt. Mitt kök Sverigeresan. Ha en fantastisk fredag.